Hallå YouTube, välkomna tillbaka till en ny Golf with your friends, som det heter, inte Golf with friends. Ja, men Golf vi, ja, with your men vi, ja, men friends. Vi säger ju så. Vi säger ja. Golf with friends. Nej, nu får du vara tyst. Idag ska vi köra en rymdbana och jag leder ju markant här i antalet vinster på detta spelet. Kebbe har förlorat alla våra videos, tror jag, vi har spelat. Vi ska se om jag lyckas vinna någon gång. Gilla videon, prenumerera på din klockan. Kev står under Support Creator, så kör vi. Kev står under Support Creator. Nej! Du är ju skadad alltså. Helt jävla YouTube-skadad. Kör du först. Nej, kör du först. Exakt. Nej. Fan också. Vad fan gör vi nu då? Nej. Vänta, wow. Kan vi sänka ljudet eller? Gör det då. Men gör det sen. Jag fattar ingenting. Okej, nu. Är det någonting man ska in i det där? Nej. Vad händer? Woo! Eagle. Eagle? Vilket hål tog du? Det kan du skita i. Ja, vilket buggy. Vad är Eagle då? Är det tre slag eller? Okej. Klarar du det? Ja, men nu är det typ samma bana igen. Coolt. Vad ska vi nu ens? Det finns ju 100 olika hål, eller vadå? Jag fattar ingenting heller. Men ska det vara samma hål igen, eller? Ska man jobba sig... Ja då! Och när man ska rulla ner. Eller upp. Oj, albatross! Var albatross? Men vadå? Ska jag ta samma hål igen som jag tog precis? Kör du rätta? Ja, jag fick börja det igen. Okej. Okay. Fick du två slag? Ja. That shit is crazy, man. Den här känns ju assvår. Kör du då? Ja, kör du. Jag kör först varje gång. Nej, kör du. Om du leder, då får du köra först. Okej. Okay. Den här känns jättesvår. Vad gör man här? Oj, snyggt. Nej! Vad fan är hålet nu då? Jag fattar ingenting. Jag fattar Nej. Ingenting, bro. Nej. Men alltså, varför är det... Jag har ingen cam heller. Men alltså, det är, alltså jag skjuter i samma hål varje gång. Vilket hål träffade du? Första rundan? Något hål. Jag fattar ingenting. Oj. Hej, där kan du sugas upp eller? Ja, där har jag varit innan. Det var det hålet jag tog första. Yes, du fick inte i den. Wow. 7 slag. Ja, det är bra. Du leder bara med 3 nu. Kom igen nu, YouTube. Alltså. Mm. Nu ser man massa olika. Så man kan skjuta vad man vill. Verkar sådär. Okej, du kör först. Jag har ju kört först varje runda. Ja, men du leder, så du får köra först. Nej, den där var fan feg. Alltså, drar du sånt fegskott? Woo, birdie, eagle. Ja, jag åker åt helvete. Nice. Nej, jag kommer få tre slag nu. Nej, jag kommer få 18 slag nu. Så ja. Nej! Keep them rolling. Ah, vad tur. Fy fan, vad tur. Det var det mest tur. Ja, men jag kommer inte i direkt. Ja, det är okej. Pear, kom igen nu, YouTube. Jag leder med 5 leder du med. Det är inte bra. Rymdgrejen bara kanske min... my cup of tea. Kommer du sätta dig nu och lägga med? Nej! Nej! Fan, inte ner här. Kolla nu. Du är inte nära någonting. Du kan inte komma någonstans. Jo, kanske då, kanske. Jag vet vad du kan göra. Kom igen, Gabbe! Jag ser dig, ja.
Men upp! Jävla bra, kom igen nu. Men vad händer? Sex slag. Åtta slag. Snälla, kom in här nu då. Nej, jo. Yes. Tur. Åtta. Det där, yes. Nu leder jag nu. Nu leder jag. Där, YouTube, kolla nu. Ska jag vinna alla golfmatcher vi någonsin spelat? Det är så jäkla tråkigt alltså. Fan. Hur går det för dig? Jag håller på. Oj, oh, satte du den där uppe? Vad är det då? Där nere. Var? Jag åkte snett ner. Du är så jäkla... Alltså du är tyst som en mus. Din lille... Ej, vad fan är det här då? Vad fan gör den här grejen? Vågar du skjuta på den eller? Och det var nästan hole in one. Yes. Hur fan flög du så långt? Det säger inte jag till dig. Fixa ditt eget skit. Yes! Nej. Nu leder jag. Ja. Eller lika. Nej, du leder men. Nej, jag leder. Va? Woo! Hur fan gjorde du den där sjuka? Vad fan ska vi nu? Vad gör den där runda grejen? Jag vet inte. Jag ser inte någonting. Min kamera har buggat. Fan. Nej, jag gjorde samma. Den vägrade åka upp där. La, ja då. Snyggt. Kommer jag in med? Ja. Nej. Stanna. Jo. Yes. Woo! Tre. Vad fick du? Tre. Yes. Leder du den? Japp, med en. Vad gör den där runda grejen? Ingenting, man skjuter nog bara på den tror jag. Kom igen då. Titta inte vad jag gör. Jag tittar inte vad du gör. Klart du gör. Nej, jag har slått först varje slag. Fick du hole in one? Nej. Hur många? Två. Jag kommer vinna igen tror jag. Fan. Hur ska du lösa det här då? Oh! Ja, hey, hur ska jag lösa det? Ha? Ha? Vad sa du nu? Jävlar vad tur du har! Två. Den där var sjuk. Att du satte den. Jesus Christ man. Är det en basketkorg där? Ska vi säga att vi måste köra basketkorgen eller? Nej, man får göra vad man vill. Okej, då skiter den i alla fegis. Jag vet inte vad jag ska skjuta. Fick jag hole in one? Nej. Nej, vad håller jag på med? Du är nej. Hur ska du lyckas med det här nu? Hur ska jag lyckas med det här, YouTube? Vad är du då? Jag är mål. Alltså, det där var riktigt... Du kan inte flyga över nu, du måste skjuta ett tillslag. Du är inte tillbaka! Nu måste du sätta dig över. Okej, Shit. Okej, det kunde gått värre den rundan. Det kunde det verkligen. Kom igen. Det här är fan kul. Varför kollar du hela tiden vad jag gör? Nej, jag har kollat vad du gör, din lille nubb. Ja, du visste. Jag är inte alls din lille nubb. Nu ska du bara hoppa över där. Ja, det kan du göra. Wee! Fick du mål? Nej. Nej! Såg du där? Det var ju dum! Oh yes. My god! Hey, jag gjorde det sjukaste skottet och så blev det inte hole in one. Det var så nära! Du droppade säkert ner, eller? Jag hoppade ner, men alltså, jag landade nästan i målet. Alltså, det synd att jag inte fick den. Det hade sett helt sjukt ut. Oh. Då leder jag. Nej, det gör du inte. Jag leder med tre, kompis. Ooh.
Alltså jag chansar. Okej, det gick inte jag så. Det är okej. Okay. Ja, men rulla då din jäkla boll. Nej, fan också. Ja, jag skulle få 3-2 där. Yes! Ja, men jag får 5 så det är lugnt. Men alltså jag vågar ju göra lite mer risky business. Det vågar inte du. Vad då? Du vågar inte göra något risky business. Ska jag göra det? Jag har gjort risky business. Jag gör bara så här svåra grejer. Ja, eller hur? Eller hur? Rätt bakom denna här. Hur går det för, då? Hoppa över. Fastna. Fastna. Yes. Han. Ingen har fått hålla hole in one dock. Vad bara den sög ju. Hur ska man lösa något snyggt här då? Man har lite brain så. Nej, satte du den? Nej, får du hole in one nu? Vad sa du nu? Hade ingen löst någon hole in one? Nej, för att ingen är så jäkla bra som jag är. Hole in one. Ja, åh, kolla nu här. Jag kom också nu, det är lugnt. Snyggt att du satte den. Jag sköt lite för snett. Jag leder fortfarande dock, men en leder jag, YouTube. Ska Kebbe få sin första vinst på det här eller inte? Va? Hur ska vi komma ut? Fattar inte. Jag fattar. Oh. Rulla, rulla. Nej! Så ja! Kebbe, är det bara du som har fått hole in one? Okej. Alltså det där var ju sån bullshit. Okej. Det är bara du som har fått den. Vet du hur sjukt skott det var, eller? Jag bara studsar in den. Kebbe. Inte lätt. Oj. Oj, man åker ut. Åkte du ut? Fan. Alltså, var är jag nu? Du är holy one, eller? Nej, det... Ja, jag har ingen mer kamera. Jag vet inte vad jag ska... Ja, där ser du. Du kommer behöva 1-2 slag till. Eller? Nej. Ooh. Men vad fick du? Jag fick 3 meter. Jag leder med 5 YouTube. Kommer jag aldrig vinna detta. Oj! Vad? Holy one, brother! Nej, det är inte lätt att bara ha en holy one, Kevra. Oj! Snälla, så att du fastnar här och jag vinner. Vad fan händer? Nej, är detta någon sån här instant hole in one bana eller? Jag vet inte, jag fattar inte vad som händer. Nej, det är inte det. Eller? Har du fått... Ooh! Nej, jag failade. Ja, du failade med. Fett. Oh. Ah, jag kom in! Nej. Så ja! Woo! 5-5, Kebbe. Fan med! Kan du bara säga att jag är bäst på det här? Nej, jag har vunnit alla videos. Att du fuskar lite, att du kollar vad jag gör. Alla videos, alla matcher vi har kört golf, nej. Alltså YouTube. Gilla videon. Kommentera att jag är bäst, för jag vinner alltid bra. Kan jag bara inte vunnit en enda video? Vi har gjort 5 alltså, videos. Alltså jag tror så att folk håller med att du faktiskt fuskar lite. För du kollar på mig hela tiden vad jag gör. Okej. Kolla på den här videon sen och kolla om jag kollade vad du gjorde typ jag någonting. Jag tänker så här, kolla. Nästa video så måste du köra först varje gång.
Bara att jag vunnit alla fem då, eller? Nej, för att du får kolla på mig. Du tar... Nej, jag har inte gjort, nej. Advantage. Kolla på den här videon sen. Jag tog typ inga hål du tog. Jag tog massa svåra vägar. Så det ska vara tyst. Ja. För du ser vad jag skjuter och sen så tar du något annat väg. Gilla videon allihopa. Kommentera Kebbe en lipsil. Vi ses i nästa video allihopa. Ha det gött alla. Bye bye.